Om jag ska upp och sparras, då jag är verkligen mentalt redo. Jag är fett grym. Jag har tränat till det här. Och sen du får stryka. Alltså, hur dåligt du kommer må. Idag ska vi prata om idrott och prestationsångest. Och med mig för att snacka om det har jag vår grymma panel. Och vilka situationer är det som triggar igång just prestationsångesten? Ja, alltså jag fattade ingenting. Jag fattade inte att det var ångest. Jag fattade inte att det var depression och sånt. Jag fick veta nu, alltså när jag blev lite äldre, jag fick veta att allt det här var ångest. Men i den stunden, jag visste inte hur jag skulle snacka om detta. Jag visste inte vem jag skulle ta upp med den. Eller hur var det för dig? Jag har inte velat att min familj och så ska komma på matcher och sånt. För att de kan se liksom, om jag gör det jag gör bra, om jag gör det dåligt. Alltså, alla kan liksom döma hur jag gör det. Så du säger inte till någon när du har match? Nej. Det är sant, jag håller med dig. Är det samma sak med dig? Ja, alltså, för mig det var också så där med, alltså, jag tränar hårt, jag kör i matcher och det man vill inte, eller för mig det kändes så att jag vill inte ha familjen där på plats och det berodde på andra resor till exempel, att man inte fick speltid och det. Jag har en morbror som var world champion för Somalia en gång i tiden. Abdi Bille. Exakt. Han har väl kört typ, alltså, VM och OS? VM och OS och allt det här. Och då när man har en stor förebild i familjen, då man vill slå rekord. Sara, hur var det för dig? Kom prestationsångesten från dig själv eller var det andra som påverkade? När det gäller boxning så är det ingen lagsport. Och förlorar du så kommer du bara blamea dig själv. Du kan inte liksom luta dig tillbaka på någonting, att det var tränaren som gjorde någonting eller dina lagkamrater eller du har fel på gräsmattan eller whatever. Du kunde gå dåligt på en sparring eller whatever. Jag kunde bli fett så här, jag vet inte. Jag kunde bli jättenere och typ så här, tänka så här, vad dålig jag var där. Man tar det väldigt personligt. Ja, man tar det jättepersonligt när det är alltså en ensam sport. När började ni känna av den här prestationsångesten? Alltså grejen, när jag var liten och spelade fotboll, då jag körde bara att det var roligt. Men när man blev lite äldre och kanske har börjat spela riktig fotboll och det blev lite seriöst, man tänkte shit, nu jag måste prestera. Vart kände du av mest prestationsångest? Friidrott eller fotboll? Båda. Generellt man ser vi somalier är bra på friidrott. Vi är ganska smala och snabba. Brukar man säga. När jag körde det laget jag körde, alltid det var så här, du är från Östafrika, då du ska vara bra. Och sen man kommer till familjen och sen man säger, du måste vara på topp. Ja. Moa, hur var det för dig? Vad var det för situationer som triggade igång din prestationsångest? Jag vet att jag var på någon tävling och jag tyckte det hade gått jättebra. Så jag tänkte att jag kan gå fram och fråga min tränare hur han tyckte det hade gått. Och det enda jag fick höra var liksom att det är aldrig bra, det kan alltid bli bättre. Det sitter kvar fortfarande liksom. Jag var så liten och det tog så hårt. Hur liten var du när du började? När jag började i musiken var jag inte riktigt säker, typ 3-4 år. När du hörde det där från din tränare? När jag kanske var 12. Alltså det var ju fortfarande så här, jag var ju liten. Men hur påverkas man av det att man alltid ska få höra så här, du är inte tillräckligt bra? Att man inte får så här något positivt? Alltså jag blev ju deprimerad till slut. För jag blev ju aldrig nöjd med någonting i skolan, i vanliga livet eller någonting. För att jag hade det här kvar i huvudet att men det blir inte bra. Så jag gick in i väggen helt och blev deprimerad och det gick bara nerför. Så fick jag sedan hjälp då av olika psykologer och läkare för att bli lugn. Eller hur var det för dig? Det här med, som Sara var inne på, att man tar det väldigt personligt. Var det liknande i till exempel dansen? Ja, verkligen. Det kan ju bli ganska tydligt i dans liksom med ju bättre du är desto längre fram får du stå på showerna. Och då blir det ganska tydligt att om du får stå längst bak, då är det inte så bra jämfört med de andra. Då är det bara du som ansvarar för hur mycket det utvecklas och hur bra det är. Men det är verkligen du som är dålig om du får stå långt bak. Minns du hur det var när det var som värst? När det verkligen var typ så här, längst nere? Det fanns tider, jag kom till friidrotten och grabbarna hypade, våran broder är här och sånt. Men de fattar inte vad jag har i huvudet. Så du kommer hem och kanske till familjen hypade, våran friidrottare är här. Men innerst inne, jag vill bara sluta, jag vill bara tagga därifrån. Men den här prestationsångesten, spred den sig också till andra delar av ert liv? Typ så skola, familj? Ja, gud, ja. Det gjorde det för dig? Men jag tror det är väldigt enkelt för att när man är liksom ung och så här växer upp, då är det lätt att känna press från många olika ställen. Typ skolan och kompisar och typ hur man ser ut. Det blir liksom extra svårt då när man känner det även i idrotten. Och om man känner så här att man inte är tillräckligt bra på sin idrott, vilket är liksom lätt för att det finns alltid någon som är bättre. Hur var det för dig, Moa? När jag skulle göra ett prov eller någonting, alltså jag kunde inte skriva ett prov. För jag var så nervös över att det här att jag kan alltid göra något bättre.
Så jag kunde inte skriva. Jag fick blackout totalt. För jag vågade inte svara. Lämna in saker, det gick ju verkligen inte. För att jag var så rädd för att få kritiken tillbaka och höra igen att men du kunde gjort bättre. Jag fick som en ganska tydlig titel. Jag var boxaren Sara, än idag är jag boxaren Sara, även om jag inte har kört på typ så här ett halvår nästan. Jag kommer alltid vara boxare i blodet för att det är bästa sporten. Men jag är inte lika... Det är den bästa sporten, tyst. Det där är frågetecken. Det är bästa sporten. Och sen plus att vara hijabi-boxare. Då kommer pressen utifrån. För då blir du mer som en boxare med hijab än en vanlig boxare. Och det är både positivt och negativt. Man känner så fett coolt, du har stöd, du har liksom folk som tycker det är coolt, du vill stötta dig och sådär. Men samtidigt, du har folk som pressar dig och liksom alltid så här följer din resa. Men att du känner att du representerar mycket mer än typ bara sporten? Ja, 100%. Typ, hur märker man att du har ångest eller mår dåligt? Man märker inte det. Inte? Alltså det är bara någonting man känner själv. Att det är ett stort ansvar att liksom, ha 2 titlar istället för att bara vara en vanlig boxare. Man vill typ inte svika folk. Och om man personligen tänker så här, men vill jag ens fortsätta med boxning? Även om du kanske vill sluta med boxning. För att jag vet inte, man är i olika stadier i livet. Jag är inte lika hypad på boxning som jag var förut. Då finns fortfarande det här, men just det. Jag har ju den här titeln, boxaren Sara. Ska jag släppa det? Ska jag inte släppa det? Så här, jag vet inte, det blir en del av ens identitet. Det blev det för mig i alla fall. Ja. Hur var det för er andra? Märkte man på er att ni typ hade prestationsångest? För mig man märkte det lätt. Alltså, det var då tiden att jag satt på bänken. Jag la en superstar på bänken. Då, tänkte. Men alltså, för mig det blir så här, okej, nu när jag går in, jag blir så här, i mitt huvud, jag tänker så här, jag körde dåligt, de ville inte ta in mig. De bänkade mig nu, varför ska jag gå in alltså, när det är 2 minuter kvar? Då blir det kanske att springa fel. Och då andra de märker att Benjamin, vad är fel på det? Du brukar inte köra så här. Yeah. Så blir så, det sitter där i bakhuvudet, du går hem. Föräldrarna säger så här, hur gick matchen? Hur mycket poäng gjorde du? Kanske säger så här, 10. Det var inte 20 som du brukar göra förut. Fattar, det blev så här. Moa, märkte man på hur du betedde dig att du hade prestationsångest? Min familj tror jag märkte väldigt mycket. För jag ville för det första inte träna. Jag ville verkligen inte åka till träningen. För jag kände att jag fick sån press på mig själv. Jag ville inte träna, jag ville inte ha något med det att göra längre. Men sen vill man inte heller ge upp det när man har hållit på hela livet. Men varför tränade ni så mycket? Vad var målet med träningen? Man vill komma toppen. Varför måste man? Alltså, anledningen till varför jag inte kör så mycket nu, det är för att jag har inte tiden. För att jag vet inom boxning, du måste köra varje dag. Annars du kommer få skit från dina tränare. Alltså, de kommer se dig som lat och liksom, de kommer bara... Varför ska vi släppa iväg dig på sparring? Varför ska vi släppa iväg dig på match när du inte ska gå på träningarna? Boxning, ganska cool. Jag körde boxning för några boxning, veckor sedan. Det är stenhårt. Alltså, kom inte sent. Det är mobbningssport. Ja. Jag lutade mig så mot en vägg på träningen. Han skällde ut mig. Men vad var målet för dig? Alltså, när jag var typ runt 15 års åldern och 16, alltså målet var såklart NBA hela vägen. Det blir liksom, ju äldre man blir desto mer måste man satsa. Och det blir nästan så här, antingen får du lägga liksom halva ditt liv på det här eller så får du sluta typ. Alltså det blir lite den. Men behöver man inte också vara lite hård för att folk ska bli typ proffs? Jo, alltså absolut. Men alltså jag tror man kan skapa liksom olika stämningar. Man kan skapa liksom en plats där folk kan göra sitt bästa och utvecklas utan att det finns den här liksom, du måste bevisa dig nu, du måste liksom visa att du är bäst varje sekund. Hur kan man det? Inte favoritisera så mycket. Att man bara låter alla liksom göra sitt bästa. Alltså vissa vill ju jobba med sin idrott. Alltså det måste ju finnas, men det måste också finnas liksom plats för dem som kanske inte vill ha det som hela sitt liv. I boxningen var det mer att antingen så går du dit för att träna eller så går du dit för att köra match. Och det är liksom upp till en själv. Alltså grejen är, det är mycket stolthet. Alltså om jag ska upp och sparras, då jag är verkligen mentalt redo. Jag är fett grym. Jag har tränat till det här. Och sen du får stryka. Alltså hur dåligt du kommer må. Tyvärr, det du trodde om dig själv, det är borta. Men om man tränar så mycket som ni alla gör och har gjort, hinner man med allting? Blir man inte typ tvungen att välja bort saker? Men det är det. Jo. Jag tränade 7 gånger i veckan. Eller jag tränade typ 5 gånger och sen körde fotbollmatcher och friidrott-tävlingar helgerna. Och då typ ibland man har inte tid för att träffa sina vänner.
familj. Om du inte har tid för dina nära och kära, då du måste bli bäst på det du gör. Och då, om du inte, folk tänker så här, att du inte är bäst på det du gör och det träffar inte oss heller, så det är värdelöst. Så allting blir kaos bara. Exakt. Moa, vad var du tvungen att välja bort? Alltså mitt sociala liv helt enkelt. Mina kompisar, alltså till slut hade jag inga kompisar kvar. Eftersom jag tränat som jag gjort så har det blivit att i början var det, men hänger du med så här, när man var liten, bara, ska vi sova över typ så här. Det var lite roligt så här, jag ska träna tyvärr liksom. Och när jag sagt så många gånger att liksom, jag ska träna, jag ska göra det här, då vill inte de fråga mer. Den ångesten som ni alla pratat om, kände ni att ni kunde prata med typ lagkamrater och tränare om det? Jag hade ganska bra tränare, tror jag. Men Tror du? jag tror det. Alltså, för grejen är, de var vuxna, de borde fatta. För mig, jag såg upp till dem och jag gillade dem, jag älskade dem, de var sköna. Men samtidigt, jag tror, när man är en vuxen tränare, de här ungdomarna som du tränar måste anses som dina barn. Och du måste fatta, empati. exakt, du måste fatta vad de går igenom och du måste fråga dem deras sociala liv också. Så på det sättet, jag tycker, de har inte gjort deras jobb tillräckligt bra. För jag fattade inte att det här var en ångest. Jag visste inte ens vad ångest var. Känner ni andra igen er i det Samir sa? Att man inte kan prata med typ lagkamrater och tränare? Sen jag hade bra tränare. Du hade Alltså, bra tränare. de stöttade alltid mig. De såg att när det inte gick bra på en sparring så kunde jag bli ledsen eller vad det nu kunde de skriva till mig, hur mår du? Så det var nice. Ella, har du sökt hjälp för din ångest? Det har jag. Eller jag har pratat lite med en kurator och så. Men liksom, jag tycker att det har hjälpt mycket för jag har kunnat prata med mina kompisar. Typ min dansgrupp och sådär. Hur har det hjälpt? Nej, men alltså man känner liksom att det är någon som känner lite likadant. Så att man inte är ensam om det. Det får ju en att må lite bättre. Det finns sån här sport där man inte kan prata med sina kompisar. Framförallt fotboll. När man kör med grabbar, då man kan inte snacka om känslor, man kan inte snacka om ångest. För grejen är, snackar du om detta med dem, då de kommer ta det här senare när ni tränar och såna här grejer, när du gör något fel. Det där, alltså, det är kvinnan. Sådär, alltså man bara, det finns ingen kön i ångest, eller det finns ingen kön i när det gäller sån här snack. Det är att man inte vill typ visa sig svag då? Exakt. Moa, vad säger du? Hur var det för dig? Alltså, jag kunde nog inte prata med någon först det var för sent. Jag först hade gått in i väggen. För att jag fick åka in på sjukhus och det var ett liv, verkligen ett... Hej, kom och hjälp mig. På mina träningar vi pratade inte med varandra. Det var liksom, vi var där för att träna och då tränade vi. Inte ens på när vi hade vattenpaus, alltså inte ett ord. Det var Varför var det sån stämning? Jag vet inte, jag tror det var att alla var så pressade av varandra. Att de andra hela tiden skulle vara bättre. Men vad var det som hjälpte dig till slut? Vad var det som fick dig att typ... Det bara slog till mig att jag mår inte bra. Att jag har sån grov ångest nu så att jag måste ha hjälp. Benji, har du sökt någon hjälp för din ångest? Nej, inte direkt. Kanske prata med mamma bara så här, lite med så här, hur jag känner och så här. Ja, men det är hjälp. Ja, exakt. Okej, det är hjälp. Sista frågan till er. Vad hade ni velat säga till er själva när ni mådde som sämst, när det var som värst? Alltså jag hade bara velat säga så här, att det du presterar, det definierar inte hur bra du är som person. För mig jag skulle säga det du gör fel på planen kan du förbättra. Tänka på det nästa gång och förbättra det och göra det till någonting bättre. Ta det lite mer som motivation att jag reflekterar över den här saken. Nästa gång när jag gör det jag kommer bli bättre istället för att se ner på mig själv. Jag borde bara acceptera det jag var. Jag behövde inte anpassa mig och jag behövde inte pressa. Jag borde kasta bort alla de här tankarna att jag ska prestera. Vad säger du, Moa? Vad har du för tips? Att inte ta det så himla seriöst. Egentligen att man skulle ta det seriöst men inte så himla... Det ska vara en rolig grej. Visst, man kan bli duktig ändå även om man har roligt. Det är okej att förlora. That's it. Guys, grymma tips och tack för att ni var med och delade med er av era berättelser. Tack. Har du känt av prestationsångest inom idrott? Skriv till oss då. Kontaktuppgifter hittar du på våra sociala medier. Vi ses sen. Tack. Hej då!